radioapparaten kan alltså meddela att det inte är några trafikstörningar inrapporterade, men de påminner ifrån larmcentralen om bärgningsarbetet som pågår mellan Västerås och Köping på E18. Och i övrigt kommer det att bli en hel del Norge denna den 17 maj 1990. Inte bara i radioapparaten utan även sen i lunchboxen med Rune Hallberg fram till klockan 12.30. Men det ni lyssnar på nu, det är alltså torsdagsapparaten med följande programförklaring. Hallå där ute i Sveriges eter, var du än bor och vad du än heter. Här kommer ljud ur din apparat som vi serverar på silverfat. Snart väntar ärtor och kanske punchen, för det är torsdag och för det lunchen. Vi bjuder på skivor och lite prat, och förmiddagen i din radioapparat. Men vi tänkte börja denna torsdagsapparaten med att konstatera att Sammy Davis tagit farväl för gott, och världen är en stor entertainer fattigare. I knew a man, Bojangles, and he danced for you. In worn-out shoes, with silver hair, a ragged shirt, and baggy pants. He would do the old soft shoe. He could jump so high, jump so high, and then he lightly touched down. I met him in a cell in New Orleans, I was. Well, I was down and out. He looked to me to be the very eyes of age. As he spoke right out, talked of life. Lord, he talked of life.